Takvård i väst. Tvättar, målar och behandlar tak. Mestadels hus med takpannor. Våra vanligaste kunder är villaägare. Men ett flertal bostadsrättsföreningar, kyrkor och kommuner har genom åren varit våra kunder. Vi redovisar här ett antal alternativ på behandling. Vid metod 1 beläggs taket med ett alg- och mossamedel. Vi byter trasiga pannor, borstar taknocken och rensar hängrännor. Taket blir vid den kemiska rengöringen rent genom erosion från väder och vind. Resultatet dröjer dock cirka ett år. Det är en billig och prisvärd åtgärd. Vill ni ha ett riktigt rengjort tak eller har ni ett tak med kraftig påväxt? Då rekommenderar vi mekanisk rengöring med högtryckstvätt. Även här byts trasiga pannor, rensas hängrännor. Vi avslutar alltid med ett lager alg- och mossdödande medel. Många bostadsrättsföreningar har efter den mekaniska högtryckstvätten vackert grå eller röda pannor. Där passar det bra med en alkonomgrundering. Alkonom är en transparent betonghärdare som gör pannorna otroligt starka. Det blir vatten- och smutsavstötande och avvisande mot kommande påväxt. Alkonombehandlingen blir avsevärt billigare än traditionell takmålning eftersom man bara belägger med ett lager. Alkonomet mångdubblar livslängden på pannorna. Ni behöver inte tänka mer på pannorna efter alkonombehandlingen. Vid takmålning krävs att taket först är tvättat med högtryckstvätt. Därefter lägger vi ett första lager med Moditex takfärg blandat med alkanom. När detta första lager har torkat läggs ytterligare ett lager med Moditex takfärg. Resultatet blir en emaljliknande yta. Det finns ett flertal färger att välja mellan, men vanligast är ju svart, röd och tegelröd färg. Vi föredrar Moditex färg. Många bostadsrättsföreningar består av radhus med vinklar och frår. En hel del tillbyggnader och mängder av verandatak. Dessutom många ägare med många villor. Detta sammantaget kan vara nog så problematiskt för genomförandet av taktvätt och takmålning. Den variant för takvård som verkar vara mest efterfrågad av föreningar i nuläget är en mix av kemisk behandling med alg- och mossdödande medel och efter ett år en behandling med det betonghärdande medlet alkanom. Som vanligt byter vi dåliga pannor och rensar hängrännor. Prisvärt, rent och minimalt störande. Kontakta oss för fri analys och offert. För ytterligare information gå in på takvardivast.se.